Hallå där alla abborrfiskare. Jag ska precis ut, dra lite abborre och idag så ska vi prata om varför jag tycker att ett grovt haspelspö är bland de mest förbisedda abborrspöna under senhöstfisket på abborre och varför det är så användbart. I det mesta av mitt abborrfiske, då tycker jag om att använda spön med multirulle runt 7 fot, kastvikt sådär 20-40 gram. Det tycker jag är perfekt. Mycket av mitt fiske under hela året, det handlar om struktur. Jag kastar mot bryggor, båtar, vassruggar, natebäddar, även att jag fiskar mitt ute i sjön, fritt i vattnet, men ofta att jag fiskar mot någonting. Jag fiskar mot en djupkant, jag fiskar mot en sten som sticker upp ovanför ytan, vad den må vara. Då tycker jag att det är perfekt med multirullen. Man kan bromsa in betet så det landar perfekt i kastet. Och jag tycker också generellt att multirullen är en väldigt bra rulltyp allround i abborrfisket. Men jag använder ju såklart också haspelrullen. Haspelrullen har ju helt andra fördelar. Kanske den största fördelen med haspelrullen som de flesta abborrfiskare tänker på. Det är ju det att det går att kasta lätta beten väldigt enkelt utan att det trasslar. Och även kasta besvärliga tackel. Carolina rig, dropshot rig, sådana typer av tackel som är extremt svåra att kasta med en multirulle. Men det finns faktiskt ett tillfälle till, förutom när jag ska fiska väldigt lätt finessfiske, när jag verkligen väljer haspelrullen framför multirullen. Och det är det som händer nu under senhösten. Mycket abborre och bytesfisk går i det här varma övre ytvattenlagret, men så fort det börjar bli kallt, de grunda sjögräsängarna vissnar av, så flyttar mycket både bytesfisk och rovfisk ut mot djupet. Och generellt är det så här när bytesfisk stimmar på djupet i en sjö. Det kan vara så att de står ganska lokalt, liksom inblåsna bakom en grynna, en udde i ett sund eller vad det än må vara. Men det är också ganska vanligt att stimmen är ganska rörliga. De kan röra sig lite fram och tillbaka om dagarna. Det kan också vara väldigt liksom flacka, utbredda stim. Och rovfiskar då som står utspridda runt dem liksom på platt botten längs liksom långsamt sluttande djupkanter och var det än må vara. Och i det här fisket, åtminstone där jag fiskar, så är det väldigt bra med kastlängd. Och haspelspöt, det är ändå det spöt som kastar längst av alla spön. Och en annan sak som är väldigt speciellt med haspelspöt, där faktiskt multirullen inte är riktigt lika bra, det är att när ni börjar fiska på djupt vatten, vi säger att ni fiskar liksom mellan 5 och 10 meter. Ni har väldigt långa kast. Och det är fortfarande varmt i vattnet. Så att ni vill kanske att det här jiggfisket, jiggen ska röra på sig ganska mycket. Då vill man ju knycka upp den här jiggen ibland från botten. Med de här handledsrörelserna. Och fiskar man bara med multispöt, då blir det som att rörelsen med att knycka upp det här betet hela tiden, det tar ganska mycket på handleden. Det finns ett sätt man kan göra. Eller det vanligaste sättet är ju bara att man knycker sig med handleden. Det finns ett annat sätt som man kan göra, och det är att man gör så här hela tiden. Man slår på butten för att få upp betet. Och det funkar väldigt bra om man jobbar med väldigt tunga drag. Men det som jag tycker är lite jobbigare med att liksom slå upp betet hela tiden, det är att man måste liksom slå upp betet och sen börja veva. Slå upp betet, börja veva. Men det är så man får göra om man bara har ett multispö och det är som sagt väldigt tunga beten. Men något annat man kan göra, det är att använda haspelspöt. Man är lite annan fattning på haspelspöt. Jag brukar ofta lägga spöt typ så här under min arm så här. Och så vevar jag så knyck, knyck, knyck. Så knycker jag uppåt. Och när jag knycker med haspelspöt åtminstone, jag blir inte alls lika uttröttad om jag ska stå så här en hel dag, fiska väldigt snabbt, aggressivt med en jigg. Då på väldigt stora ytor och liksom verkligen kratta under de här betesfiskstimmen. Fram och tillbaks, fram och tillbaks, fram och tillbaks med en stor jigg. Och då kommer just det här grova haspelspöt in i bilden. Vilket är ett spö som annars inte används jättemycket resten under året tycker jag.
Är det så att du också fiskar kanske primärt sjöfiske och fiskar lite djupare, stora jiggar, också vill köra aktiva fisket, liksom knycka hem jiggar snabbt utan att bli uttröttad, då är det här en utrustning du ska kika på. Och det som är viktigt med den här utrustningen, det är att det här ska inte vara några små grejer. Jag tycker gott man kan ta en 3000 rulle, man kan ta lite grövre lina. Jag kör ofta kanske så där mellan 0,12 till 0,15. Annars kör jag ju mycket runt 0,12 generellt i abborrfisket. Och spöt, det ska vara extra snabba korn. Det får gärna vara lite längre. 8 fot tycker jag är helt perfekt. Och det får vara ganska styvt. Jag fiskar med det här spöt. Det är ett 12-35 gram spö. Och med den här längden, den styva toppen, den snabba kornen. Det här är liksom det perfekta spöet att bara stå och liksom knycka hem de här jiggarna med. Och den här tekniken, att fiska haspelspö och ha liksom styvare grejer, det gör att jag blir otroligt liksom uthållig. Jag kan stå och fiska hur länge som helst, jag blir aldrig trött. Och också, jag kastar skulle jag säga 10-15 meter längre med det här spöet. Så över en hel dag, det blir liksom enkel matte. Desto fler meter jag kastar, desto bättre chans har jag faktiskt att fånga några abborrar. Särskilt när det gäller de här nomadiska abborrarna som liksom bara stryker liksom av och an. Och man vet inte riktigt vart de är. De är inte på en specifik punkt som jag säger. De är inte på liksom branten till en grynna. De är inte på ett växtbälte utan de kan vara på platt botten 7 meter djup. Det är bara liksom någon sorts halvhård lera där. Och man bara ligger och kastar, liksom solfjäderskastar. Kanske på svag drift med båten. Då är det här som sagt alltså en riktigt bra utrustning. Och vad det gäller spömodell så skulle jag säga att ska man ha ett sånt här abborrspö så ska man ändå vara lite petig. Många av er ni kanske tänker, ja men jag har ju ett 8-9 fots haspelspö. Mitt öringspö, det kommer ju passa perfekt för det här. Det är ett liksom 7-25 gram eller 8-28 gram eller vad det kan vara. Jag skulle säga att det är oftast inte de bästa spöna. De här till exempel halvlånga haspelspöna, allroundspöna, de är alldeles för mjuka i toppen. Ni kommer inte få till det här att ni kan skicka iväg betarna tillräckligt hårt med snärten. Ni kommer inte få rätt gång på betet när ni liksom ska smälla upp dem från botten. Och jag använder ju själv det här spöet som heter Spike S. Och jag har ju sagt det många gånger när det gäller de här olika fiskerullarna och spön och allt vad det är. Då, oavsett vilken tillverkare ni tittar på. Så det är inte så att de stora tillverkarna inte kan göra bra fiskegrejer. De fiskesakerna som ofta är de bästa grejerna. Då ska man kolla på vad man får för komponenter för priset. Och hos ABU så finns ju till exempel Spike S. Det finns Spike X och det finns Spike Pro. Det här Spike S-spöt, 30 tons grafit i klingan. Väldigt liksom schyssta komponenter rätt igenom. Egentligen ganska likt ett Spike X-spö. Men till ett väldigt lågt pris. Man får det här spöet för lite av en tusenlapp. Så som det är nu hos ABU så skulle jag säga att Spike S-spöt är otroligt prisvärt. Det finns många teknikspecifika modeller för abborrfiske som de egentligen har liksom prisat sönder sig själva på. De har lagt dem så pass lågt att det inte riktigt finns en riktigt bra anledning till att till exempel köpa Spike X-spöt som också är jätteschysst. Men man får så himla mycket för pengarna i Spike S. Sen om vi tittar på Spike Pro då börjar det bli ganska bra komponenter och som vanligt, man får alltid lite mer när man betalar lite extra. Men priset står ju generellt inte riktigt i relation till prestandan. Utan det är de här, när man börjar få bra grejer för pengarna. Då någonstans här, tusenlappen på ett spö, det brukar vara riktigt bang for the bucks. Så jag kör alltså det här, Spike S-spöt, 8 fot, 12-35 gram. Så älskar du också abborrfiske på hösten. Du ligger, kör stora vatten, fiskar runt bytsfiskstim. Mitt tips, det är att du testar att ta med ett grovt haspelspö nästa gång. Långa kast, bra beteskontakt, ni kan ha snabbt tempo på grejerna. Det kommer garanterat ge er några fina fiskar i båten. Så det är mitt tips till er. Stort skitfiske på er, alla vänner.